Om vi har lärt oss alla metoder i GIMP så ska det inte vara stort problem att göra ett roligt julkort, ett montage. Och för ändamålet har jag hämtat några bilder. Jag har googlat och googlat efter sådana bilder som man får använda för redigering. Jag börjar med att öppna och jag hämtar först barn.jpg. Och det är vår bakgrund. Och för att få direkt då julgubben ovanpå så väljer jag som följande öppna som lager. Och då vi tar Santa här och öppnar så ser vi att Santa kommer direkt som ett lager till det här dokumentet. Och med M så får vi flytta på honom. Och jag väljer att lägga honom här i hörnet. Jag kan börja med att ta bort den blå bakgrunden. Och jag börjar med luddiga markeringsverktyg. Då kan man välja tröskelvärde. Och det fungerar så att det väljer man hur många olika valörer tas med. Och det här tycks fungera ganska bra. Och då man flyttar lite på den här markeringen och håller ner shift så väljs flera områden. Så nu har vi nästan alla färger med. Nu ser vi att det är någon sorts snöflingor som fortfarande är kvar här. Så jag tar lassot och jag går och markerar området här utanför och bekräftar markeringen med enter och väljer delete och gör samma sak på andra sidan. Så där, jag tog bort markeringen med Shift-kommando A. Som följande så har vi kanske ett familjefoto som vi vill ha här bredvid julgubben. Och då går vi vidare och öppnar som ytterligare ett lager. Och lägger in dem här. Med minus ska vi zooma ut lite. Här ser jag konturerna och den här bilden är betydligt större än bakgrunden så därför ser det ut så här. Vi måste alltså skala. För att se lite bättre vad man skalar så ska jag ändra på genomskinligheten på den här bilden. Jag tar skalningsverktyget och så ska vi skala. Jag håller ner shift för att bibehålla proportionerna. Och lite mindre ska vi ta det ännu. Och det där blir säkert bra. Och vi väljer bekräftar skalningen. Och jag går direkt till luddiga markeringsverktyget. Nu ser vi att det här tröskelvärdet är för stort. Vi kan prova med 10. 10 fungerar bra. Och med shift nerhållen så väljer jag nya områden. Och då allting är valt så trycker jag på delete och tar bort markeringen. Nu ser vi dock att konturerna är inte så fina här. Och det är någonting man måste göra för hand. Jag tar suddgummi. Och jag har möjlighet att ändra på storleken, på hårdheten och opaciteten. Om jag har ett hårt suddgummi så tar den bort ett stort jack. Det blir hårda konturer.
Här är samma sak, blir betydligt mjukare konturer. Vi ska ta någonting där lite mittemellan. Och här ser vi att den här konturen till bakgrunden kommer att bli väldigt naturligt, naturtroget. Nu behöver vi givetvis gå runt på alla ställen och det är ju lite arbetsdrygt, men vad gör man inte för en fin photoshopning eller gimpning? Vi ska fortsätta med att lägga dit en text, så jag tar textverktyget och skriver god jul. Vill vi ändra på fonten finns det här. Färgen igen ändrar vi genom att trycka på den i det här fallet blåa rutan som anger färgen. Vi kan välja fritt eller så tar vi pipettverktyget och så kan vi ta en färg som redan existerar här i bilden. Det kan till exempel vara den här gula bandet. Och därefter ska vi flytta det lite högre upp. Och om vi vill så kan vi sätta en skugga till den. Så vi går upp till, vi ser till att rätt lager är vald. Går till filter, ljus och skugga och skuggkastning. Och nu får skuggan gärna vara precis bakom. Och genomskinligheten får vara lite större. Och vi ser skillnaden så här. Den är liten men texten framträder betydligt bättre. Vill vi ändå göra en liten rolig grej så väljer vi julgubbens lager. Tar suddgummi. Och så ska vi ta bort gubbens ansikte. Och så ska vi hämta ett nytt ansikte. Jag börjar med att lägga ansikte här ovanför. Och ska flytta den ungefär på rätt ställe. Därefter minskar jag på opaciteten så att vi ser bakgrunden. Och nu ska vi skala så att vi får rätt storlek. Nu har jag näsan och munnen ganska bra på rätt ställe. Så jag väljer skala. Återställer opaciteten. Och så flyttar jag lagret dit längst bakom. Eller inte längst bakom utan bakom julgubben. Och nu får jag ännu flytta lite på den. Och därefter ska vi ta suddgummi.
väljer julgubbens lager. Och så ska vi rensa bort lite av det gamla ansiktet. Och så här har vi gjort vårt julkort. Det enda vi behöver göra är att vi ska exportera det. Och vi kan välja till exempel JPG som format.